Det är ju klart att jag är lite oroad över hur man ska reagera. Det är ju i alla fall några år sedan jag var här senast. Norge, det är ju en gammal svensk koloni. Därför kändes det ganska självklart för mig att resa hit. På flygplatsen, där möttes jag av Hanne från UNICEF. Hej! Hej, tack så mycket! Det finns ingen stor industri här. Okej, men vad jobbar befolkningen med då? De lever av sina naturtillgångar, olja, fiska. Ja, det måste vara tufft. Så här ska fungera som något slags dagis då, eller? Ja. För många av de här barnen pratar svenska då? Oh, nej, det är nog ingen. Ingen. Ja. Men i och för sig, jag var till Lofoten. En pizza kostar 300 kronor. Och när man vet att medelinkomsten för en norsk medborgare är 38 100 kronor i månaden så förstår man att många norska familjer äter annat också. Nu ska jag träffa Sebastian som jag mötte för några år sedan. Han bor kvar i samma hus som då. Hej Sebastian. Hej för dig. Ni mår bra och friska? Ja. Ja, härligt. Kul att studsa. Och så blev det lite tid för lek. Hur är livet nu? Det är som vanligt. Har Sebastians pappa jobb? Ja, han jobbar fortsatt på Dressmann. Så var det dags för mig att resa hem. Ja, det är så bra. Ja. Häng med dig. Ha det. Ha det. Oj, nu hade jag bara 50 kronor inte. Har ni några pengar ni skulle kunna låna mig? Ja, jag har 500. Oj, 500? Ja, du kan behålla dem. Det menar du inte? Jo, jag menar. Ja, men du ska ha tack. Ja, ni får ha det så bra. Ha det. Det är nyttigt att komma ut i världen och få sig en tankeställare. Allt som vi i Sverige tar för givet är helt annorlunda i Norge. Där är det ännu mer självklart.